Välkommen, Jimmy. Tack så mycket. Vi kan väl börja med det trevliga. Du har fått mycket speltid på sistone. Ja, det har vänt otroligt fort. Ja, det går fort i den här världen. Ja, det är så. Ytterback också. Hur känns det? Liksom, har du för erfarenhet av det sen tidigare? Egentligen inga. Nej. Jag spelade en match mot Mjällby B-laget. Även den har jag gjort. Hur tycker du det känns? Ja, jag tycker det känns bättre och bättre. Jag kommer in i det mer och mer. Vad är den stora skillnaden? Det är väl lite tänket i att täcka upp ytor och liknande. Sen här matchen då, alltså, ni har ju haft en väldigt positiv trend. Alltså, seger i första mötet där på stadion, seger i Moldavien och överhuvudtaget gått väldigt bra. Alltså, sen då, konstig plan och mycket resor och regnet och allting. Hur kändes det inför en sån här match idag? Eller? Det kändes okej inför, tycker jag. Sen vi gör väl ingen riktigt dålig match, men det är inte bra heller. Vi skapar inte så mycket, samtidigt som vi inte släpper till så mycket heller. Så. Nej, det var ju nästan inga chanser att Nej, det känns inte så. Nej. De står ju tajt. Det är inte lätt att spela igenom. Nej. Är det inte så? Nej. Vad hade ni sagt innan matchen, alltså, och fokuserat på? Nej, vi skulle köra på som vanligt. Det var inga konstigheter. Nej. Regnet och planen, alltså, hur påverkade det? Ja, lite gjorde det. Det var ju vissa pölar som låg där, men det var ju inte katastrofen då. Nej. Nej, man såg ju pölarna på sina håll. Alltså. Det hörde ihop rätt bra. Tycker jag. Sen var det låst spel, alltså. Det blev ju det förstås, och ganska få chanser, och ni fick lite skador där i första halvlek. Nori fick gå ut i första, Sobalense ganska tidigt. Tyckte du det påverkade någonting? Ja, svårt att säga. Sobalense är viktigt för spelet, men de som kommer in gör det bra också. Liksom. Vad sa ni i paus förresten? Nej, vi skulle kämpa på och köra på att det skulle öppna sig efter ett tag. Och jag tycker vi får lite mer ytor i andra halvveckan i första i alla fall. Men vi lyckas inte riktigt skapa det ändå. Det är som du säger, det är mer öppet i andra än i första. Det är absolut. Ni får till det lite mer. Sen får de till får de sitt mål där. Vad har du för uppfattning om vad hände? Det börjar med att jag slår dem på deras benare. Och sen blir det ett hopslag. Sen kommer de på Rydström på något sätt. Sen ser jag inte riktigt vad som händer där. Nej. Men ja, lite slarvigt känns det som. Ja, det är en rad olika omständigheter som sammanfattar. Ja, det blir det. De har inte haft det, kommer från ingenstans. Precis. Känner ni, jag vet inte, du kan inte tala för allihop, men tror du att ni är slitna? Nanne säger ju alltid att det är alla de här problem, det är bara att spela, det är bara bra, det kan vara hur mycket matcher som helst. Men, ja, det kändes inte så innan i alla fall. Nej. Tyckte inte någon nämnde om det direkt, och vi har haft frisk trupp fram till idag i alla fall. Liksom. Ja, visst. Jag tror inte det påverkar er. Även om det var andra saker som gjorde. Absolut, säkert. Och sen så har ni ju resor och sånt. Jag menar, det måste ju kunna slita mentalt också. Men... Jo, det har ju varit mycket nu på slutet. Men jag tror inte det är därför vi förlorar. Det blir snabbt fokusbyte. Ni får Levski Sofia på torsdag. Ja, det blir en intressant match. Intressant. Ja, vad har det för betydelse att den blir här hemma till slut, trots allt? Det är ju skönt att slippa resan upp till Norrköping. Och sen är det konstgräs, så då har vi inte spelat på ett bra tag. Så det känns mycket skönt att spela här. Ja, det känns jätteskönt att hamna här hemma. Mm. Något annat du tänker på inför den matchen har du hört talas om? Ja, en annan hunnit nämna det redan. Nej, det får ta efter. Det tar man liksom en sak i taget. Ja, precis. Men det är en ny teknisk lag som kommer hit, så det blir tufft. Det blir härligt. Vi ska smälla på lite grann. Ja, kanon. Tack så mycket. Tackar. Ja.